Hej och välkomna till min stickhörna och till Evas stickningsvammel avsnitt nummer 11. På Instagram hittar ni mig som Evasvammel och det är samma på Ravelry. Evasvammel heter jag där också och det är jag som är Eva och det här är min podcast. Välkomna! Det är den 11 november idag. Klockan är 9:30 på kvällen. 11 november, det är helt galet. Tiden går helt sinnessjukt fort. Det är bara måndagar och fredagar, tycker jag. Och så är det jul och plötsligt så är det midsommar igen. Och sen är det fredag. Och så är det jul. Måndag den 11 november, den första snön, kom i slutet av förra veckan. Förra årets vinteroverall har kommit fram och passar faktiskt. Jag var tvungen och ungarna var ute och lekte här på kvällen. Men jag stängde av torkskåpet precis innan jag skulle spela in så att det inte skulle höras när jag pratar. 11 november och det är lite drygt 3 veckor sedan jag spelade in förra gången. Sen jag satt här och pratade med er. Och vad har hänt på de här 3 veckorna då? Ja, som ni vet så har jag ju börjat jobba. Det är en stor omställning. Inte så mycket för resten av familjen, men för mig, det vet ni ju. Ni hörde ju det redan förra avsnittet att jag beklagade mig lite grann för att jag inte har så mycket sticktid längre. Så är det ju naturligtvis. Jag jobbar ju 75% och åker hemifrån 28 på morgnarna och kommer hem med barnen. Vid 4 ungefär, då har jag hämtat dem på fritids. Men stickningen har jag med mig till jobbet varje dag. Varje dag åker den ner. Och det blir ett par, 3, 4 varv på lunchen. Jag äter utan att stressa, men relativt snabbt. Och sen så plockar jag fram stickningen och avverkar några varv. För att jag inte ska få allt för stor abstinens. Men det här gör ju också då naturligtvis att jag får ju inte färdigt projekt i något rasande tempo precis. Men så är det. Jag får stilla mig i det och ta de stunderna som jag kan här hemma på kvällen. Så får jag min sticktid. Den som jag kan få just nu. Jag kan väl säga det i alla fall att jag ser fram emot en lång och ledig jul- och nyårshelg. Men fasiken vad jag ska sticka under jul och nyår. Ja, färdiga projekt har jag ju egentligen bara ett. Och det har jag på mig, det är min klara kofta. Den var väl egentligen halvfärdig i förra avsnittet. Jag hade väl inte så mycket kvar på den om jag kommer ihåg rätt. Och jag har för mig att jag sa att jag hade bestämt mig för att jag skulle göra den färdig. Och det har jag gjort. Det här var ju... jag ska inte lägga ner den här. Jag ska berätta lite mer. Det här var ju... Precis. Jag åkte ju till Sy- och hantverksfestivalen i våras var det väl. Och egentligen det enda som jag hade bestämt mig för var att jag skulle ha garn till en klara kofta. För att det hade jag bestämt mig för att en sån ville jag verkligen sticka mig. Så att jag åkte dit och gick in på mässan glad i hågen och tänkte att jag skulle leta reda på Solkustens spinneri. Och blev ju helt galet besviken när jag insåg att de inte var där.
Och sen så har jag för mig att jag redan har berättat om den här förvirrade diskussionen som jag hade med kvinnan som sålde yllets ullgarn från Gotland om stickfasthet och tunt och tjockt garn och sådär. Och hon tyckte att 20 maskor med per 10 cm med det här tunnare garnet, det skulle ju gå jättebra. Och det var ju bara att jag kunde sticka min klara kofta precis efter beskrivningen och med det här tunnare garnet. Jag kom alltså hem med, om det var 4 härvor, Gotlands garn 2 ifrån yllet i en fantastisk mörkgrå nyans. Ett helt underbart garn, men det var ju naturligtvis inte alls det som jag hade tänkt mig. Men jag kom hem med det där i alla fall, och sen så, ja, men det mognade. Jag var ju tvungen att fundera lite grann på hur fasiken skulle jag göra med det här. För jag vill ju ha en klara i precis den nyansen. För det hade jag ju bestämt mig för, och nu hade jag ju det här garnet, så att då måste jag ju bara lösa det. Och jag ville inte ha en stickfasthet på 20 masker per 10 cm med det tunna garnet. För då skulle det ju bli ett alldeles för glest material för att jag skulle tycka att jag skulle bli nöjd med det. Så att jag gjorde ju helt enkelt så att jag stickade en provlapp. Jag tror att jag stickade den med, ja, men det var med 3,25 stickor, 3,25. Stickade provlapp och tvättade den, blötte den och torkade den efter konstens alla regler. Och kom fram till, det här har jag också nämnt förut, kom fram till en stickfasthet som jag var nöjd med. Det var 24 maskor på 10 cm. Och så tänkte jag att, ja, men jag är ungefär 100 cm runt bysten. Plus minus hit och dit några centimeter. Så att, 100 cm runt bysten, 24 masker per 10 gånger 10. Det blir 240 maskor. Och så gick jag in i mönstret och tittade på Klara och såg att den största storleken hade ju då, skulle man lägga upp 249 maskor. Så att jag gick på den helt enkelt och stickade med mitt tunna ullgarn ifrån yllet och stickade den största storleken och har fått en tät och fin kofta och är fantastiskt nöjd. Den stickas ju uppifrån, nej det gör den inte alls. Den stickas nerifrån och upp gör den. Och jag hade bestämt mig för att jag ville ha en rätt, ja, men jag hade en önskan om att den skulle bli tajt runt kroppen, och sen så vill jag ha den lite kortare och med rätt tajta slimmade ärmar. Och ja, men vad ska jag säga? Jag har min klara kofta och den är faktiskt precis så som jag hade tänkt att den skulle bli. Det är ju fantastiskt. Jag ska visa er. Den är klar. Den är blockad. Och det enda som fattas är att jag ska sy knappar. Men jag har köpt knappar. Jag ska visa, jag har fuskat lite grann och satt fast den med en säkerhetsnål här uppe bara. Så här ser den ut. Här är flätan som går igen på ärmarna. Slimmade, tajta ärmar. Kort. Och precis lagom över bysten. Inte någon stor kofta som hänger och pöser, utan ja, men jag är fantastiskt nöjd med min klara. Jag har den på mig nu för första gången. Jag var lite nervös för att jag bara en kortärmad under, att jag skulle tycka att den var lite kliig och sådär. Men det går bra. Det går jättebra. Den här kommer att vara helt underbar när det blir kallare. Knapparna. Jag hade ju faktiskt lite märkligt bestämt mig för att jag skulle ha gröna knappar till den här. Så att jag har virkat stiken. Jag vet inte om ni ser det. Det är lite dåligt ljus här på kvällskvisten.
I ett grönt garn har jag virkat min stick här. Och så var jag i Västerås och slottade på Johanna Garn på stickcafé i lördag. Så tänkte jag, men jag hade sett några skitsnygga knappar hos henne och bestämt mig för att de ska ha. Så var ju de slut naturligtvis. Så att jag har... Det här kommer ju också bli jättebra. Jag har köpt röda knappar. Titta. Så här ser de ut. Jag vet inte om det syns egentligen, men så här kommer det att bli. Det kommer ju också bli jättesnyggt. De är... ja, men de är röda och sen är de lite... Det är liksom som lite struktur på dem. Om jag gör så där så kanske ni ser. Oj, nu åkte plogbilen förbi. Hej vad det dundra. Ja. Så att de ska sy. Sen är min underbara Klara redo att användas. Sen har jag... Så den har jag stickat klart. Jag kan säga det, jag har inte stickat ett endaste varv på de här veckorna heller på min serie. Jag har varit alldeles för... Ja, men jag har inte fixat det. Jag har varit alldeles för trött när jag har kommit hem. Men jag tänker att under jul och nyårshelgen, då ska jag ta tag i min serie. Då kommer jag vara ledig och ha lugn och ro omkring mig på ett annat sätt. Eller i alla fall i tankarna. Så att då ska jag sticka på min siri. Men jag har ju stickat, ni vet, den här sjalen som jag har pratat om. Den här som är så snygg och som är för snygg för att inte stickas av alla. Som jag teststickar åt samma Lotta på Jarn och Garn. Jaha, nu ska vi se. Nu hade jag ju tänkt att jag skulle... Vänta, nu ska vi se här. Jag ska backa lite grann här. Ja, jag har ju kommit en bit på den här sjalen. Men jag kan ju berätta för er som ett litet bevis på att jag väl inte har varit riktigt klar i stickknoppen. Det är ju det att... ja, sen är jag ju extra noga naturligtvis eftersom det är en... teststickning. Men jag har väl aldrig repat så mycket och allra helst inte på en sjal som jag har gjort på den här. Jag har räknat fel. Och sen så visade det sig plötsligt att jag kunde inte sticka slätstickning. Utan, ja, men så att jag har repat partier på den här och sen så visade det sig att jag kunde inte sticka rätstickning heller utan hade stickat slätstickning. Ja, men så att jag har haft lite stickkirurgi och haft mig. Och sen så var det ett parti här uppe i de här rillorna här. De ska ju bli kortare och kortare för varje gång som man stickar dem. Och då när jag läste mönstret och när jag stickade så tänkte jag att nej, men det här är fel. Det här är fel och nu stickar jag fel och jag skulle ha stickat så här många istället innan jag vände. Men jag gjorde ju inte det utan jag stickade ju fel som det stod fel siffra antal maskor i mönstret. Så att ja, men då har jag ju repat det också då. Men här kommer nu en liten förhandsvisning på sjalens segel. I något förvirrat inlägg på Instagram så kallade jag den för storm. Men det heter den inte, utan det här är sjalens segel som är stickad i... den är stickad i ett garn som heter Sierra Andina från... Adrafil, så där, eller Adrafil, eller hur man nu säger. Så ser banderollen ut. Och här kommer den. Då ska vi se. Så att vi får till det här. Den börjar här. I ett ljusgrått parti. Ut på snibben här. Och så kommer ett
ljusare parti med de där gråa ränderna som i rillor här. Och sen så kommer det en tårtbit och rillor och en tårtbit till. Och sen så kommer det lite rillor här. Så här ser den ut. Ni ser va? Och den här är konstruerad. Dels så gör man ju ökningar. Nu ska vi se, nu måste jag tänka. Man vänder ju och gör förkortade varv på rillorna här. Och sen så ökar man hela tiden här uppe, vilket gör att den blir ju trekantig men ändå svängd här uppe, vilket gör att den här kommer att ligga galet snyggt runt halsen sen när den är klar. Och även de här partierna här med rätstickning är ju stickad som tårtbitar. Så här stickar man också förkortade varv hela vägen för att få till de här tårtbitarna. Ja, men skitsnygg. Jättesnygg, och jag är riktigt peppad på att få klart den här. Men som sagt, jag fick ju repa lite grann här på slutet. Men nu, snart är jag, som jag brukar säga, snart kommer garnet inifrån nystanet igen. Så den hade jag ju inte riktigt börjat på i förra avsnittet. Så att den har jag börjat på. Sen har jag lagt upp. Och då är vi ju, då har jag ju kommit dit till det ämnet som jag hade tänkt att jag skulle prata med er om idag. Och jag hade tänkt att jag skulle prata med er om vantar. Titta! Här är några av de vantarna som jag har stickat. Men jag ska visa er vad jag har lagt upp. Men det drog ju till och blev lite kallt här för någon vecka sedan. Det var minusgrader på morgnarna och jag fick skrapa rutan. Och då kommer ju alltid suget efter att ha stickade vantar, nya vantar och sticka nya vantar. Så att jag plockade fram mina Rauma-garner som jag inte har stickat någonsin i. Valde ett ljust Rauma, och sen så valde jag det här gråa som jag har stickat min Klara i. Och la upp ett par vantar som heter Northman Mittens. Det finns jättemånga projekt på Ravelry som ser ut så här. Det tog ett tag innan jag fattade, men här längst nere är det alltså en fläta som man gör på samma sätt som en lettisk fläta. Det är bara det att det är två trådar av samma färg, så att det blir ett litet flätmönster där nere. Så ser den ut så, och på insidan så är det en kil för tummen här och sen är det ett annat mönster. Och jag ska sätta den på mig. Den här kommer att bli, den är tajt och kommer att sitta perfekt på min hand. Så här ser den ut på. Den här vanten har jag tittat på i flera år och velat sticka. Så den har jag lagt upp och kommit en bit på väg. Sen har ju jag stickat en del vantar i Let Loopy. Jag fryser ju alltid om händerna och har insett att Let Loopy är ju ett fantastiskt garn på många sätt. Och det är ju även helt underbart och ha i vantar. Och sen så har jag en vän, väljer jag att kalla henne. Vi har aldrig träffats någon gång, men vi har, internet är ju fantastiskt, så att vi har lärt känna varandra via nätet. Först på Aftonbladets blogg, och sen så har vi följt med varandra under åren, och sen så visade det sig att
hon också stickade, och det var hon som peppade mig att börja sticka isländska tröjor i Lettlopi. Det var hon som lärde mig hur jag skulle behandla, hur jag skulle blocka mina tröjor i Lettlopi. Ni vet det här med shampoo och balsam och att centrifugera dem och sådär. Jag ska ta en liten slurk vatten här. Så att jag vet ju, ja men hon lärde mig ju det efter sin resa till Island, så att jag vet ju att hon också är väldigt förtjust i Lettlopi. På Instagram hette hon tidigare vuxenmamman Helen. Nu heter hon, ja hon finns säkert kvar som vuxenmamman också, men hon har startat ett stickkonto som heter Garnfrun. Och även med anledning utav att hon har gett ut sitt första bantmönster. Grattis Helen, jätteroligt. Jag är så glad för din skull. Och självklart var jag ju tvungen att köpa det här mönstret. Det heter, men nu fick jag blackout. Jag måste kolla, det heter Snöstjärna va? Förlåt Helen. Och alla er andra också. Jag måste bara kolla. Ja, Snöstjärna heter det. Som stickas i Lettlopi. Jag har valt en ljusgrå och en lila Lettlopi som jag hade hemma. Och har lagt upp. Nu har jag valt. I mönstret så är det en bård. Det är en lettisk fläta, sen är det en annan bård som en kant här innan huvud, ser ni snöstjärnorna, innan huvudmönstret börjar. Och här är det också en tumkil och insidan är randig. Men jag har valt att inte göra den nedersta borden. Ni kommer att förstå varför sen så småningom. Så här sitter den på min hand. Så, jag tror att det kommer att bli alldeles utmärkt. Det är en konstruktion. Oj, vad det ramlar grejer här. En konstruktion här som man börjar tumkilen här nere på 3 maskor. Och sen så ökar man den tills det är 13 maskor på tumkilen. Sen sätter man 13 maskor på en tråd och så lägger man upp 11 maskor här. Alltså jag vill ju ha tajta maskor. Nej, tajta vantar. Och de vantarna som jag har stickat där det har varit så här, den här konstruktionen på tummen, så har jag liksom tyckt att jag har tyckt att vanten har blivit för stor uppemot handen här. Men jag tänkte att jag provar naturligtvis. Jag ska inte hålla på att trixa och fixa i det här mönstret nu då, utan jag vill se hur. Därför att den här kommer att bli jättesnygg. Därför att på framsidan av tummen så kommer det här mönstret att gå upp här. Och på baksidan av tummen så kommer den att fortsätta att vara randig. Så att det är ju klart att det är ju förnuligt uträknat här. Så att jag tänkte att jag ska inte vara där och hålla på och mäcka och dona och greja. Utan jag stickar den här efter mönstret. Och är det sen så att jag tycker att den blir för stor, då stickar jag en innevante. Så blir den om möjligt ännu varmare. Ja. Jag har ju stickat inte jättemycket vantar. Jag har tyckt att det har varit. Jag har stickat en del vantar. Och sen har jag tyckt att det har varit svårt. Och jag har inte riktigt haft vett att förstå varför jag inte har tyckt att det har blivit bra och varför jag har tyckt att det har varit svårt att sticka vantar. Jag har ju berättat om de här Let's Rock mitten som jag stickade i ett superwash garn till min make. Och han har ju
Alltså han har fläskläggar till händer. Så att de var ju stora från början, men det här superårsgarnet var ju inte alls något bra att sticka vantar i. Så att de här blev ju, växte och blev jättestora. Så att någonstans där så förstod jag ju att det är väl ullgarn, som rent ullgarn som inte är superårsbehandlat, som lämpar sig bäst till vantar. Men så såg jag ju ett par vantar på Ravelry som jag tyckte det här var ju det vackraste som jag har sett. Och bland annat Helene som jag pratade om, som har gett ut det här mönstret, hade stickat dem. Och det är en vante som heter Fiddlehead Mittens. Och då stickade jag mig ett par sådana. Så här ser de ut. Jättefina. Med innevante i den här också. Och det här är de varmaste vantarna som jag någonsin har haft. Och de här har varit perfekta på alla sätt och vis. Men det tog så lång tid innan jag förstod vad det var jag tyckte var perfekt. Men jag tror att jag har kommit till klarhet nu. De här är så väl använda så att det har gått en maska där. Och jag tänkte att nej, men jag lagar inte de här utan jag stickar nya. Än så länge kan jag använda dem. Som sagt, det är flera saker som gör att jag tycker att de här är så bekväma och att de passar mig så bra. För det första så sitter de tajt på handen. Jag vill att jag ska kunna göra så här och då ska mina vantar sitta kvar. Jag ska inte tappa dem. Sen tycker jag om när tummen sitter i den här kanten här. Inte här på insidan utan ja, vilket gör de här vantarna att det spelar ingen, de är likadana på båda sidorna, vilket gör att det spelar ingen roll hur jag sätter på mig dem, så blir de lika ändå. Och det gör ju också att jag sliter dem lika, att jag sliter dem olika, så att det går inte hål på dem lika snabbt. Och sen är det att de är rätt så korta. För det har jag ju insett, att jag tycker inte om långa muddar på mina vantar. Och jag tycker inte om när de går för långt ner på handleden. Utan jag vill ha mina vantar korta och sen så ska de helst vara så att jag kan. Ja. Och jag har ju då stickat, jag har provstickat vantar åt Tina Lundell som blev för stora. Alltså jag har ju inte de här kvar för jag har ju gett bort dem. Vanten Gro tror jag väl att den hette, har jag provstickat åt henne. Jag har stickat Sofia Kammerborns vanten Visby. Fantastiskt vacker och fin och rolig stickning. Men den blev ju alldeles för stor och alldeles för lång och ja, men det tog nog ett tag också innan jag förstod att jag har rätt så små händer och innan jag lärde mig hur breda mina vantar ska vara för att jag ska tycka att de passar. Ja, så att det här, jag ska inte säga att det bekymrade mig, men jag såg det ju som en utmaning. Så då tänkte jag att ja, men jag måste ju kunna hitta på ett eget mönster. Så för två, nej men jag ska visa de här, de mest använda vantarna i alla fall den här familjen. Det här var min son. Min yngste son som sa till mig att ja, men mamma, kan inte du sticka ett par vantar åt mig? Du vet såna där som du har som är så där ulliga och mjuka inuti. Han älskar ju mjuka saker på fingrarna. Ja, men du vet, de ska vara så där sådär jättefluffiga inuti. Ja, men visst, det kan jag väl göra. Så jag såg framför mig bara ett par enfärgade vantar med innevant i då. Ja, men vad hade du tänkt dig för vante, frågar jag. Vilket ju var aningen korkat.
istället för att bara sticka ett par enfärgade. Chip-chop, så snabbt klart vidare till någonting till mig själv. Nej då, utan jag frågade honom, vad hade du tänkt dig för vante? Hallå? Ja men mamma, jag skulle nog vilja ha en vante med en uggla på, säger ungen. Jaha, en uggla. Då var det ju bara att skanna Ravelry-biblioteket och naturligtvis på vantar med ugglor och hittade Jorid, heter hon väl, som har gjort så mycket. Ja, men det är samma designer, hon som har gjort de här Let's Rocky Mittens. Och hittade då ett par vantar med ugglor. Titta, ugglevantar. Ja, men ni ser ju. Det är ju inte ett varv som är likadant. Det går, jag var ju tvungen att titta hela tiden. Varje varv var jag ju tvungen. Alltså, jag kunde ju inte ens lära mig insidan på den här. Ja, men det enda jag kunde sticka på, det var ju den här mudden. Men fantastiska, och titta, det är ju till och med en liten uggla på tummen. Ni förstår ju vad pilligt. Helt galet. Jag vet inte, jag tyckte jag höll på hur länge som helst med de här vantarna. Men vill ungen ha vantar med ugglor, så får ju ungen naturligtvis vantar med ugglor. Innevantarna, väl använda, titta här. Kan jag ju sticka en ny innevante i den här, tänkte jag att jag skulle göra. Oj, nu åkte tummen ur där. Så att det är hål på båda innevantarna. Men väl använda. De är så använda så att de är, har liksom filtat ihop sig lite grann. Men han frös inte i de här. Så att de här blev lyckade åt honom. Jo, men jag började ju fundera lite grann på ett eget mönster då med Ilet Loopy naturligtvis. Och eftersom jag älskade den här modellen på vantar, så utgick jag ifrån den här kilen och den här konstruktionen av vantar. Och så började jag knåpa. Och här är då det första paret, Let Loopy vantar. Det är väl egentligen inget större fel på de här. De funkar ju och gör det de ska. Men jag var ju inte alls nöjd. Tummen var inte något bra. Den var för spetsig här uppe. Och den var för stor. Och det var... Nej, den var inte bra. Jag var på rätt väg. Det kände jag absolut. Jag var på rätt väg. Andra paret, samma konstruktion. Lite bättre. Lite tajtare. Jag skulle tro att jag gick ner 0,25 i stickstorlek. Lite längre. Ja, men de här är helt okej. De åker inte av. Och de här är helt okej. Ändå inte riktigt. Ja, men jag vet inte. Ja. Andra paret. Och sen här är tredje paret. Och de här var de som jag åker inte heller av allra mest nöjd med. Jag kom aldrig så långt att jag skrev ner det här mönstret på något sätt. Det är tre varv i varje färg och tumkilen, ja, men det fortsätter ju likadant där hela vägen. Jag kom aldrig så långt att jag skrev ner det här mönstret, för då blev det väl, och det blev väl våren, tar jag, och inte så aktuellt att sticka vantar. Den var väl förra vintern, ja, men det var väl vid den här tiden, tror jag, som Maria Garnomera hade ju kommit ut med sina enkla vantar. De var inte nya på något sätt, utan det var massor med folk som hade stickat de här vantarna. Och jag tänkte att jag ska ta och prova dem där. Och stickade mig ett par röda
knallröda. Jag tror att jag la ut en bild på Ravelry med de här vantarna och en tomte, så att jag antar att det var i juletider. Och här, när jag stickar de här, så blev jag ju, och när jag provar dem, så blev jag ju alldeles lycklig. För de här, alltså den här tummen, hur ska jag nu förklara det här? När man stickar den här tumkilen, då är de här handens maskor är konstanta hela tiden. Och det är tummens maskor som ökar i kilen. Medan på den här, om man nu kallar det här för livslinjetumme kanske, eller vad man kallar den för, då är tummens maskor som hela tiden är konstanta. Och så ökar man på andra sidan om tumkilen. Så att du sätter av antalet maskor som du ska ha för tummen. Stickar dem hela vägen. Och sen så ökar du här. Tills du får det antalet maskor som du ska ha på vanten. Och det här gör en tumkil och en tumme och en vante som passar mina händer helt perfekt. Helt perfekt. Sen fick inte jag, jag vet att Garn och Mera har ju jämna, alltså hon gör ju intagningar här uppe runt om för att det ska bli en rundad topp, och jag har försökt göra det på den här men tyckte inte att jag fick till det något riktigt snyggt. Så jag tänkte att ja, men det här måste jag ju jobba vidare på. Och då hade väl Järbo och Maja Karlsson precis kommit ut med förra årets julvante, så var det. Så att då tog jag inspiration ifrån den. Och så började jag med en lettisk fläta här nere. Sen är det en del av borden på förra årets julvante. Och sen är det en sån här tumme. Det syns lite dåligt i det här mörka garnet. Men den börjar ju här då. Med livslinje. Det vill säga att tummens antal maskor är konstanta hela tiden. Och ökningarna sker på den här sidan av tummen. Och sen så gjorde jag en vanlig traditionell minskning för att få den här lite toppigare vanten. För det tycker jag om. Och sen så stickade jag också en innevante i den här. Nu var det ju så att jag var ju alldeles för ivrig när jag stickade de här. Jag ville att de skulle bli färdiga fort. Och så att jag slarvade jättemycket och stickade tummen alldeles för kort. Så att den är lite för, den går liksom inte riktigt ner i tumgreppet där. Men jag insåg ju ändå någonstans att en sån där, den där tummen passar ju mig. Och så satt jag på min kammare och knepade och knåpade och ritade diagram. Och Lena i Säter, Dalastickan på Instagram, hjälpte mig och provstickade en vante i Let Loopy som jag faktiskt gav ut mönster på. Men det lyckas jag ju göra precis när vantsäsongen mer eller mindre var slut. Så, nu är jag tillbaka igen. Och Sivan.
Jo, i våras, precis när vintern var slut, så gav jag faktiskt ut mitt första mönster. Det här är Winter Rose Mittens, heter de. Stickade i lätt loopy med en lettisk fläta längst ner. Och en liten stjärna här nere. Om man vill så är det en, jag vet inte om det syns, men det är en gul prick i mitten av stjärnorna där, hej Siva. Och med den här tummen som passar mig så bra, och sen så är det lite loppor bara för att det ska hända någonting på vanten uppåt här, och en vanlig traditionell minskning här uppe på toppen. I två storlekar, eller storlekarna reglerar man med storlek på stickorna. Jag stickar mina i 2,75 och jag känner nu att de här börjar på bli väl använda och stora. Men vill du ha större så kan du sticka dem på 3. Du kan sticka dem på 3 och sticka en innevante till om du vill. Ja, men jag kan ju nämna lite grann om att sticka innevante för er som inte har gjort det. Alltså, när man stickar en lettisk fläta, ja, ska du ligga där du då? Så ser det ju ut så där inuti där. Och den där kanten där plockar jag upp, alltså innevanten stickar jag med ett tunnare garn med samma stickstorlek som jag har stickat yttervanten i, och jag stickar egentligen en likadan vante helt enkelt. Så plockar jag upp maskor i den här kanten som blir av den lettiska flätan. Jag kan ta den här. Här kan jag fälla ut så att ni ser. Så här ser den ut. Så ser den ut. Så plockar jag upp där och sen så stickar jag en till vante. Det går ju jättefort i tunn. Jag tror att det här är någon och här, lite billigare variant som jag hade hemma. Likadant, du gör tummen precis likadant, ökar på precis samma sätt. En exakt likadan vante. Och jag brukar inte vara så, jag mäter lite grann och sen så lägger jag ner stickningen lite grann så här och ser att jo, men nu är jag väl på ungefär rätt. Och sen så petar du bara in. Sen så petar du bara in den tunnare vanten i den tjockare. Och vips har du en supervarm fodrad dubbel. Vad svårt det var att få till det där. En dubbel vante. Jätteenkelt. Plocka upp lika många maskor, sticka en likadan vante utåt åt det här hållet och så viker du in den. Som sagt, så att det kan man ju också göra med den här. Mitt mönster finns på Ravelry. Winter Rose Mittens, stickade i lätt loopy. Kostar 25 kronor för dig som är intresserad och vill prova att sticka mina vantar. Den är väldigt varm den här, kan jag tala om. Jag funderade på om jag skulle öppna veranda dörren, men sen fick jag ju dessutom en katt i knät här. Men jag står ut en liten stund till. Ja, men nu är jag ju lite inspirerad och sticka vantar, så att jag köpte mig lite några nystan lätt loopy
i lördags. Bland annat en mörkröd och en ljusgrå. Det går ju alltid åt. Och sen så köpte jag en till chokladbrun där, samma som det var i den här. Jag tycker det är fint. Sen har jag ju massor med rester i alla möjliga färger. Jag har ju stickat en del i Lettloopy under åren. Så att, ja, men nu är jag inne på lite vantar. Det har jag skaffat mig sen sist. Sen har jag, ska jag visa er den här som jag också har köpt. Ifrån Garner. Skickade jag efter den här. Jag såg den här i flödet på Facebook och tyckte att det var så mycket fint i den här så att jag ville beställa den. Jag ska visa er vad det var jag fastnade för. Det var, ja, men den här. Men ni kanske ser vad den liknar. Den liknar ju väldigt mycket min Copenhagen. Eller mina Copenhagen. Jag har ju faktiskt stickat 3 stycken Copenhagen. Så att, men den tyckte jag var fin. Sen har vi den här. Med lite spetsmönster och lite stora mörser. Och sen så var det ju den här som även är på framsidan som jag också tyckte var jättefin. Ja, vi får se om det blir någonting ur den här. Så där ser den ut på framsidan. Eller om jag bara har den som inspiration. Bläddrar i ibland och njuter av lite vackra bilder. Sen har jag... Jag var ute i ett ärende åt jobbet och var in på en bokhandel i Avesta där jag jobbar. Eller en bokhandel, det låter som det finns jättemånga, det gör det inte. Det finns väl en. Och där i en skål så låg det raggsocksgarn ifrån Panduro. Lite tjock. Raggsocksgarn. Ja, men ni vet ju hur det är. Det går ju inte att låta bli. Så att jag köpte mig 5 stycken nystan av det här. Oj, vad svårt. De var så väldigt stora och tjocka. Ja. Gult, rosa, vitt, mörkgrått. Och jag ska se om jag kan få en bukett av det här. Sådär. Som... Ja, inte vet jag. Jag tyckte de var fina. Det var fina färger tillsammans och det var fint när det låg där. Och jag tänkte att, ja, men jag ville handla någonting i den här affären. Man, ja, men jag tänker så att jag är ju, brinner ju lite grann för landsbygden och landsbygdsutveckling och anser ju att vill vi ha våra affärer kvar här imorgon så måste vi handla här idag. Jag lyckas väl inte leva upp till det till 100% alla gånger, men jag gör så gott jag kan och när jag hittar någonting i en liten affär i en mindre stad så handlar jag. Vad är jag sugen på då? Ja, men vantar naturligtvis, det har ni ju förstått. Sen är det ju så att jag är ju, anser ju att jag är, om ni tycker att jag sitter lite konstigt just nu så beror det på att jag har en katt som ligger liksom allra längst ut på benen. Så att jag sitter lite stelt med tårna i golvet för att hon inte ska ramla ner. Jag anser ju faktiskt att det är så att jag verkligen behöver en röd kofta. Och som jag har visat er förut så har jag ju köpt det här kamgarnet ifrån Eastex som var så i ropet i somras när
många stickade sommarkoftan i det här garnet. Det gjorde ju inte jag, men jag var så nyfiken på det här garnet och köpte rött och en två nystan. Den där är alltså mörk ceris och den där är lite rosa och de här är röda. Så att det här ska bli, nu har jag bestämt mig, jag har velat fram och tillbaka och jag ska sticka utav det här. Men jag har bestämt mig för att jag ska sticka en brioche utav Matilda Kruse, hennes mönster, det som jag var med och teststickade från början. Men jag har bestämt mig för att jag ska sticka en röd brioche med de här färgerna i brioche-delen på åket. Jag tänker att det ska jag väl klara av. Jag behöver inte, det är inte lika ansträngande och kräver inte lika mycket tankemöda som Siri. Där måste jag ju titta på mönstret i diagrammet för varje rad och jag måste hålla koll på markörerna och ökningarna och de här maskerna hit och dit. Men brioche kan jag ju och slätstickning kan jag ju. Och brioche-åket med briochen tänker jag att den stickas ju fram och tillbaka och sen så lägger jag upp stickmaskor och sen så drar jag ihop den och så bara stickar jag rakt neråt sen då. Så att det blir när segelsjalen är klar så ska jag börja med den där. Sen har jag ju en påbörjad här någonstans. Vertices Unite i rosa nyanser. Så att den ska jag väl också sticka klart till det där. Ja, men så ser det ut i min lilla stickhörna här ikväll. Nu är klockan snart 10:30 på kvällen och det börjar bli dags för mig att packa ihop mina grejer och gå och lägga mig. Det är en arbetsdag imorgon. Klockan ringer 6:15. Och ja, men jag har pratat om allting det som jag hade tänkt att jag skulle prata mer om idag. Så att jag tackar för mig så länge och ska göra vad jag kan för att försöka få till ett avsnitt om 3 veckor igen. Tack hörni för att ni har varit med mig i min stickhörna ikväll och för att ni har lyssnat på mitt stickningsvammel. Var rädda om varann hörni och mycket kärlek och gott om sticktid önskar jag er alla. Ha det bra! Hej då!